Den här lilla rosa ängen som dinglar här bakom mig, den är också original. Faktum är att alla de här änglarna som kommer upp här, de tillverkas för hand till minne av tjejen som kom med idén, Alva Hägero. Det är också så de kallas, Alvas änglar. Det är så här de blir till, änglarna. Familjen Hägerå har gjort ungefär 35 000 och har god rutin i det här laget. Och idag farfar varit över och gjort en bunt. Bara det lilla hänget fattas. Det måste snurras dit av någon med mindre fingrar. De är många som har hjälpts åt och det har blivit lite som en terapi för allihop, berättar de. Och överallt i hemmet finns påminnelsen om att hon som allt egentligen handlar om, hon har blivit en ängel själv. Dagen innan julafton förlorade stora syster Alva sin 2 år långa kamp mot cancern. Huvudet blir så splittrat och under sjukdomstid så att det bara, tankarna bara flög iväg. Och det var, därför, för mig var det möjligheten att kunna sätta mig i lugn och ro och sitta och inte tänka på någonting utan bara monotont arbeta. Så att änglarna har hjälpt till jättemycket där. Tänker ni på Alva när ni sitter här och pysslar? Alva var noga med att ingen fick göra reklam för hennes änglar. Ville man ha dem så fick man fråga efter dem. Och gensvaret har varit enormt. Idag får familjen dagligen mejl och samtal från människor runt om i Sverige och världen som hört deras historia och vill köpa änglar och donera pengar. Och insamlingen med drömmålet på 25 000, den har nu passerat 1,5 miljon. Det är överväldigande, alltså, det är ju... Jag tror inte man förstår riktigt vidden av det, för det var inte riktigt det som var vårt mål. Det var inte så långt innan hon dog som hon sa till mig att visst vore det roligt med miljonen, mamma. Det är klart, det blir lite tävling i det också. Mm. Och då var vi uppe i 800 000. Och då var vi uppe i 800 000. Och sen på, hon skulle fyllt år 9 januari och då var vi uppe i 1 miljon. Så att det blev en liten hyllning, eller vad man ska säga. Kommer det bli tomt om ni ska sluta göra det? Det kommer bli tomt, tror jag. Men då kanske det blir något annat som tar vid istället. Så. Då har vi gjort vad vi har kunnat. Det hjälpte inte Alva, men vår önskan är ju att det ska hjälpa andra barn att överleva istället. Alvas änglar till förmån alltså för Barncancerfonden.